Ja, hej, välkomna ska ni vara till Valpkast. Som vanligt så hör vi Derel. Så in i Småland. Och mig, Valpskott. Och dagens ämne, det är lynchmob. Något i den stilen, lynchning och så vidare. Ja, och någon som har doktorerat det ämnet. Det är våran gäst, experten Friskman. Som vanligt. Ja. Lite av en lynchexpert skulle man kunna säga. Skulle man kunna säga, ja. Ett ämne för D-uppsats. Mm. Ja, skulle kunna vara. Mm. Precis. Och vad är då lynchmob? Om du skulle utveckla det, Friskman. som den expert jag är. Ja, precis. På området. Ja, nej, men man kan väl säga så här att det är väl personer som går tillsammans och liksom känner att nej, men rättvisan skipas, ja, kan man säga. Nej, men skipas inte genom det vanliga rättssystemet, och då känner man att det här ska vi agera på, hej och hå och sådär. Vad betyder skipas då för folk som jag, som inte visste det där för 2 minuter sedan? Ja, att med rättsskipning, att rätt, ja, vad ska man säga, att rätten verkställs helt enkelt. Precis. Man tycker inte lagen fungerar, kan man uttrycka sig. Så att man tar lagen i egna händer. Ja, precis. Jag såg en trevlig film om det. Jag valde, det finns ju flera sådana här streamingtjänster för att kolla på film. Mm. Och då en av dem så började jag kolla igenom alla westernfilmer. Ja. Då var det en som var precis så. Han tyckte att det var så korrupt så han tog lagen i egna händer. Det slutade med att han hängdes. Jaha, okej. Okay. Vad sens moralen var, det får man avgöra själv då. Kanske. Ja, det känns ju som att det inte var direkt ovanligt med lynchmobbar på gamla hedliga vilda västern-tiden. Nej, precis. 1800-talet eller vad det var. Ja, precis. Nej. Ja, och då pratar vi om verkligen. Men ja. Typ, för någonting jag tänkte att vi skulle glida in på är just det här med typ att antydningar till lynchmobbar som är i dagsläget. Och i och för sig, jag kan nog säga att det även existerar lynchmobbar i dagens Sverige i vissa sammanhang. Ja, kan dun, det vara. Så. Vart vad menar du där med antydningarna? Ja, antydningar, om vi kollar sociala medier. Jag tänker framförallt på Facebook. Så har det hänt något, eller ja, i och för sig, det är Twitter och Instagram också. Men har det hänt något hemskt? Typ någonting som upprör många människor. Så blir det ofta så att folk går ihop och diskuterar det här i olika forumtrådar. Hetsk stämning, om man säger det. Precis. Och många gånger så har jag upplevt det som att folk försöker överträffa varandra i att beskriva typ vad man grymma borde göra. Straff mot en person som har begått något, eventuellt begått någonting. För jag ska, om vi spårar tillbaka bandet till jag vet inte vilket år det var, men här i Arboga när vi hade en tragedi när två stycken barn och en, barnen varit mördade och mamman attackerad. Mamman överlevde så. Så. Ganska tidigt då så var ju för detta partnern var ju den huvudmisstänkt. Och jag läste de mest groteska beskrivningar, liksom om det är han, eller inte bara det är han, bla bla bla, utan typ hur han skulle, se han på stan så kommer jag klå upp han liksom och spö upp han och typ det ena med det fjärde liksom. Ja, precis. Ja. Så det var ju förhand, liksom. Ja, precis. Ja, precis. Utan rätt, och sen visade det sig ganska tidigt i, alltså bara någon dag sedan. Ja, det var ju bara någon dag, för han hade varit inplockad på förhör, för han vart ju huvudmisstänkt. Så han vart inplockad på förhör och efter det vart han släppt. De bara, nej, det var inte han liksom. Det det handlar ju om beprövad erfarenhet, att det är ofta någon i närheten som har att göra med det. Så han var väl aldrig misstänkt på goda grunder mer än att det var gammal erfarenhet att det brukar vara någon närstående. Ja, bland annat det, men samtidigt så var det väl lite så här, folk gjorde bedömningar utav hans karaktär liksom.
Mm. Alltså han var ju fri. Ja, polisen misstänkte väl honom på grund av att ja, men det är närhet och bla bla bla. Mm. Så, men jag tänker så här, allting som skrevs på Facebook och så där sociala medier liksom, vilket var groteskt liksom. Mm. Att, ja, man ska spöa så just den här mentaliteten skrämde mig väldigt mycket. Jag bara, men oj tänk om alltså för jag tänk om det inte är han. Nej, precis. Själv var jag också i på sätt och vis i samma läge. Jag hade mina misstankar liksom, alltså, för jag visste ju inte. I slutändan visade det sig att det var en tyska en, ja som den historien hade man ju inte klart för sig. Nej, precis, hade ingen aning om just det där liksom. Så att just där lilla man visste, så var det ju liksom exet som var huvudkandidaten så. Men när folk började skriva liksom, och spöa upp han och liksom allt möjligt. Det läskiga är ju att det går så himla fort. Ja. Liksom att man kommer till de slutsatserna att ja, så måste det vara. Och, så, och i dagens liksom, samhälle med liksom, informationstillgång och det ena med det fjärde liksom, så hängs folk ut liksom, oskyldigt och så vidare. Och det kan ju liksom innebära fara för ja, en oskyldig person. Liksom. Ja, verkligen. För att det finns ju tyvärr folk som inte tänker steget längre och faktiskt agerar på. Och jag tror att det är några som på ett sätt tänker steget längre och gör det medvetet att oh, men ja, om jag lägger ut den här personens adress, hemadress och sånt, då hoppas jag att någon annan tar tag i problemet, för att jag vill inte åka dit för det här, men jag tycker att man förtjänar ett hemskt brott liksom, eller något hemskt. Hemskt, ja, hämnd eller vad man ska säga. Ja. Men, ja. Men Friskman, du som är expert på det mesta. Ja, precis. Jag tänker på, är det inte historiskt kan man väl se att liksom, vad heter det, när massorna får bestämma, när liksom befolkningen får avgöra, då blir det ganska hårda straff. Ganska... Ja, alltså jag tror nog att liksom, alltså, rent skulle man liksom mäta liksom vilken verkan egentligen straffskalor har, egentligen straff på avskräckande liksom, så rimmar det ju inte alls med vad liksom stora massan anser liksom, är rimligt. Jag menar, som ett exempel så liksom så är ju dödsstraff ett väldigt ineffektivt straff alltså. Ja, det avskräcker inte. Nej, det är i avskräckande syfte. Så finns det inga belägg för att det skulle vara något värre eller alltså mer avskräckande än långt fängelsestraff. Nej. Man säger. Och sen har väl vi i Sverige, åtminstone om vi pratar Sverige, så har vi alltså kanske en annorlunda inställning än många andra liksom, länder, där vi liksom har kanske ett mer rehabiliterande fokus. Liksom. Mm. Ja, kallas det straff? Det har väl slutat kallas straff för ganska länge sedan. Ja, det kanske det har. Liksom. Det är väl frihetsberövning. Ja, men precis. Och sen är det fångvårdare och så vidare. Ja, ja visst. Straff. Nej, och, visst. Och jag menar, alltså, jag tror nog att man kan på ett sätt liksom härleda liksom det här mer liksom öga för öga mentaliteten liksom. Det är ju lite mer, vad ska man säga, ett konservativt tänk där man inte har någon tilltro på människans förbättring, eller alltså att en människa kan ändra sig. Ja. Liksom, utan ja, människan är egoistisk, människan är liksom i grunden ond och bla bla bla, hej och hå liksom. Vi är oförbättliga liksom. Jag tycker jag skulle föreslå ett system som jag tycker löser båda aspekter liksom. Ja. Eller som jag tycker är mer rättvist överlag liksom, att är det någon som har begått ett straff, att alltså, eller faktiskt inte begått ett straff men begått ett väldigt groteskt brott, om man tycker att ja, men här, alltså typ eller han eller hon liksom så här, låt oss säga att han skulle, personen idag skulle få en dom på ja, mellan 6 och 10 år eller någonting. Så, och många bara, men alltså, det borde vara längre och så vidare, så vidare. Typ, jag tycker inte att man ska sätta ett slutdatum. Nej, men det så. Har vi ju inte på livstid i Sverige. Nej. Men det är väl en av få, eller vi är några få som har så. Okay. Ja, man kan ju väl ansöka om att bli om man får ansöka om resning eller vad heter det? Ja, man kan ansöka om tidsbestämt straff. Men mitt förslag skulle vara att inte att
eller även det, alltså inte se det som bestraffning, utan den här människan har bedömts vara farlig. Mm. Och den får sitta inne ända tills den slutar vara där liksom. Sluta bli eller vara bedömd att vara farlig liksom. Mm. Ja, okej. Okay. Ja, det låter och kanske med så. Någon års buffer, låt oss säga, så att den inte bara kan fejka sig i en vecka liksom. Bara, men han verkar ju Det rätt psyk funkar. Ja, det låter ju så. Ja, precis. Och jag tänker alltså med just den här vårdfokusen att försöka rehabilitera människor. Mm. Mm. Jag kommer inte ihåg vad han heter, han som har suttit längst i Sverige, men han sitter ju på rätt psyk och förmodligen så kommer han aldrig att släppas. Jag kommer inte ihåg vad han heter, det är ju någon gammal farbror, Arne, eller nej, jag vet inte vad han heter. Nej, men ja. Alltså det är ju någon, jag tror att han dömd pedofil alltså. Ah, okay. Och undrar om inte han har haft ihjäl någon barn och sådär. Alltså, han har ju suttit väldigt, väldigt länge alltså här i Sverige. Mm. Om man säger. Det är lite som filmen Jökboet. Jag vet inte varför jag har film hela tiden. Men Jökboet är ju så. Ja. Han har typ 6 veckor kvar på sitt straff men hatar fängelse så han lurar sig in på psyk. Mm. Men sen får han reda på att där spelar ingen roll hur många veckor han hade kvar på fängelsestraffet. Där släpps han när han anses vara frisk. Okay. Ja. Då flyr han istället. Spoiler alert i efterhand. Ja. Absolut, ja. Slutklämmen är ju att han blir helt lobotomerad. Eller vad det? Han sitter ja, så här, som ett så här, jök. Ja, precis. Han blir dödad av sin bästa kompis. Mm. Ja, precis. Eller ja, chief. Ja. Jag tror att... precis. Spoiler alert. Ja. Som sagt var. Men det är vad fan, om man inte sett den då mår väl vad hänt då? Ja. Jag tror att den som har suttit längst som sagt var han... Jag läser lite grann nu här. Leif Axmyr heter han. Mm. Och han har suttit sen... Ja, när vart han intagen? När vart han dömd då? Skitsamma. Ja, precis. Skit i det. Jag vill fråga så här. När kan en lynchmobb vara befogad? Om ni verkligen anstränger er då? När är det bra? Aldrig skulle jag säga. Okay. Ja, det är ju väldigt absolut. Du får ju suga på karamellen en liten längre stund, tänker jag liksom. Ja. Att, nej, men alltså, om jag säger så här då, jag som prenumererar gärna på tanken om ett rättssystem där alltså det rättssystemet som avgör huruvida alltså mer organiserat än jo, precis, men om jag bara säger så här, låt oss säga att du lever i en anarki. Mm. Så, och någon har mördat hela din familj. Mm. I och för sig då blir det väldigt biased, men ja, ändå precis. Liksom typ, eller låt oss säga att nej, men, du lever i en anarki och det finns en seriemördare som bara går omkring och dödar folk och vi vet vem det är. Mm. Så vad är alternativet? Eller, ja, alltså... Men då bortser man ju liksom från ett befintligt rättssystem. Mm. Ja, precis. Det är ju ett scenario som lynchmob kanske skulle vara befogat. Mm. Och jag tänker ju mer utifrån liksom ett dagens samhälle. Liksom. Ja, nämligen liksom ett samhälle som har ett rättssystem. Liksom. För annars skulle ju inte en lynchmob vara en lynchmob på ett sätt. Liksom. Nej, men om jag tänker så här då. Den arabiska våren, när flera länder liksom gjorde uppror. Ja. Då utkrävde ju de mer eller mindre kanske lynchning av det. Ja, men precis. Av de som bestämde. Ja. Regeringarna eller vad man ska kalla det. Ett annat historiskt exempel är ju, eller jag gissar i alla fall, franska revolutionen. Ja, precis. Så, och där det faktiskt lynchades, alltså folk vart ju dödade. Alltså i maktpositioner. Precis. Mm. Alltså, kan det vara befogat i sådana, eller ska man rätta sig? Är det de här som bestämmer? Vi ska inte gå utanför lagen. Ska det göras politiskt? Ja, så jag är lite ett fan av liksom just det här med ett rättssystem där faktiskt personen i fråga eller personerna i fråga får en prövning om det, har de de facto liksom gjort något övertramp liksom, om man säger. Ja.
Ja, jo, ja, det precis. Är jag också. Men om inte det finns. Nej, precis. Och det finns ju inte överallt. Frågan var ju, kan du föreställa ett scenario där lynchning skulle vara ett okej scenario? Ja, alltså, det beror ju liksom på vad man menar. Liksom. På vilket sätt, låt säga liksom att lynchmobben dödar personen i fråga eller personerna i fråga. På vilket sätt är de bättre än den personen då liksom? Vilka lyncharna liksom? Ja, men ja, om jag får... Det är en fråga i alla fall som är värd att fundera på. Om vi går tillbaka till mitt scenario där då, att det är en serie mördare som går omkring och mördar och våldtar kvinnor och barn och har sig. Alltså någon som är väldigt lätt att hata helt enkelt. Ja. På skälig grund då också. Skulle jag vilja påstå. Då tror jag, alltså typ som en ren, alltså om man kollar rent preventivt, alltså han vill vi stoppa och vi har inte resurser att lägga på att omhänderta honom och vaka över honom så att han inte begår eller spärra in honom. Och sådär liksom, att men vi dödar av honom liksom. Alltså, frågan är i ditt scenario, ursäkta, men det är ju ett, är det bevisat att han är, eller han är en, vad det nu var? Allt för, är bevisat, ja. Allt är bevisat, varför har inte rättssystemet? Ja, men det är ju anarki i mitt. Det är anarki, okej. Alltså grejen är lite det, jag sitter och, på Wikipedia, det kan jag ju säga, rakt upp och ner. Men alltså, när jag tittar på det här, liksom exemplen på lynchning och så vidare, då är det ju mycket liksom att man går över gränsen. Alltså, det är inte bara det att personen frågar, ja, får en kula i huvudet som ett exempel, sen that's it, utan det är ju mer tortyr liksom. Ja, jo. Alltså, jag vet inte om jag har liksom ett sånt fan. Men alltså, då kan jag i sådana fall backa, för jag är väl aldrig något stort fan av alltså att plåga varken människor eller djur eller. Nej. Man kan plåga plantor och svampar också, men typ, alltså bara avrättning. Alltså ta lagen i sina egna händer och avrätta. Jo, för så är det. Alltså det finns säkert andra exempel, men jag tycker att det verkar vara ett genomgående tema liksom, där att det är mer eller mindre liksom att man ska göra så jävligt som möjligt, eller liksom plåga personen i fråga egentligen. Eller personerna i fråga då. Så pass. Ja, jag vet inte. Ja, på Wikipedia om lynchning står det ju att straffet ofta var hängning. Så att jag vet inte. Nej. Hur mycket smädelse eller smärlek eller sådär. Så alltså. Men å andra sidan, om vi kollar på typ häxjakten som var, kan man inte säga som en typ av lynchning också? Även om... fast en statlig lynchning. Alltså, ja. Det var ju rättsväsendet som var. Men var det inte fridigt. Typ kyrko uppsatt inom kyrkan, alltså, eller vet du det, kyrkan tilldelar, men fast det kanske inte var separation på kyrka och stat på den tiden. Nej, det var det väl inte. Men jag vet faktiskt inte vem som låg bakom det, men jag kan mycket väl tänka mig att kyrkan var pådrivande i det. Så för jag vet i alla fall att de vann mycket på det, eller vet och vet, men nu har jag läst att just kyrkan, eller ja, vad heter det, inte högt uppsatt, men det var nog typ män inom kyrkan som reste runt och bara, men anklaga, oftast var det, vad heter det, änkor till rika, eller som ägde mycket mark. De bara, men det där är en häxa, och sen bara, bränner de på bål, och det är ju en plågsam död jämfört med hängning skulle jag gissa. Och varpå kyrkan fick marken. Nej, men som sagt, min uppfattning av liksom lynchning och så vidare, det är ju mer som sagt att man går över gränsen, man försöker förmjuka och man försöker liksom vad ska man säga, tillfoga så mycket smärta för den skyldige då, inom citationstecken, eller vad man ska benämna den som, liksom innan den raggs om livet, om man säger så. Ja.
Så men, att, ja. Problemet med överhuvudtaget med all sorts lynchning är väl just det här med hur bevisat är det att personen är skyldig. Ja, precis. Ja. Om i början. Omständigheterna kan ju vara som sådana att det är självförsvar eller vad det nu må vara för någonting. Ja, just, ja om det är en engångsföreteelse. Alltså, jo, så, men jag visst, tänker just i mitt exempel seriemördare liksom så. Nej, just. Men det är ju lätt att teoretiskt säga ett sånt exempel. Ja, jo, det är såklart att den här är en seriemördare. Liksom. Ja, men det är som i en anarki. Liksom. Ja, precis. Ja, men det är ju som han, Thomas Quick, en av Sveriges mest kända seriemördare då, liksom. Inom citationstecken. Ja, han erkände ju massa. Det är väl ganska klart att han var oskyldig. Ja, i vissa fall. Ja, men alltså han var ju, eller jag såg ju en sån dokumentär om honom. Typ för att han gick ju på någon riktig drog, alltså inne på psykavdelningen. Han fick ju någon grej och bättre psykologen satt ju och föreslog för honom liksom att han var inte så här och gav han beröm varje gång han erkände så här, hemska saker. Så liksom han var ju helt typ avtrubbad i psyket och det enda han kände, han ville bara berätta en intervju då liksom. Han ville ju liksom bara känna sig bra och sådär, och varje gång han erkänner någonting så får han ju uppmuntran utav psykologen. Sen när de är ute i skogen sen med polisen och de bara liksom, kan det ha varit det här liksom så här. Alltså, de har ju filmat de här rundvandringar i skogen och typ nu i efterhand liksom, då GV har väl kritiserat bara, alltså, det här är ju liksom, så här ska det inte gå till liksom. De gick omkring bara, kan det ha varit någonting här? Och han bara, ja, jo, men här var det ju liksom så här. Så han liksom, det är så uppenbart att han har bara gått på vad polisen har sagt. De har ju varit hur ledande som helst, plus att han under de här rundvandringen i skogen han skulle liksom kolla på brottsplatsen, att liksom han var ju drogad då också liksom. Och ändå ansågs det som bevisat att han hade gjort det. Ja, så det du nu har redogjort för är ju att även om det är bevisat så kan man inte vara riktigt säker. Nej, det kan ju finnas. Ja, det beror ju på definitionen av att det är bevisat. Alltså att just så som de uppfattade det där så var det ju uppfattade de som att men nu har vi rätt gärningsman. Men vad är bevisat för dig då? Alltså om vi kollar en absolut betydelse av ordet. Det är att då har vi kommit fram till sanningen. Ja, och tror du någonsin att vi kan göra det? Oavsett vad det gäller. Nej, kanske inte med 100% säkerhet liksom. Nej. Så, det är väl därför man ofta är liksom väldigt kritisk till just det med dödsstraff och så vidare. Liksom, i och med att man aldrig någonsin kan vara 100% säker liksom. Nej, precis. Själva förfarandet och så vidare, om man då inte har bevittnat det då, möjligen liksom. Ja, men kan man ens vara säker på det då? Nej, vittnen kan ju ändra sig. Ja, absolut. Och sen kan det ju vara så att jag tror mig ha sett någonting som jag kanske inte har sett. Alltså, och så vidare och så vidare. Alltså, och det jävliga är ju att på ett, liksom ett dödsstraff kan man ju inte backa. Liksom, nej, precis. Frihetsberövad kan i alla fall få tillbaka sitt liv. Ja, visst. Och kanske eventuellt men inte något, ekonomisk ersättning. Jo, precis. Whatever, liksom. Men jag tänkte säga, Rickard, du som jämförelsevis lekman på ämnet om man jämför med Friskman nu då, som expert. Ja, men typ när det förekom just den här lynchmobb-mentaliteten på sociala medier. Liksom, vad tror du sker rent psykologiskt i en grupp när de, eller utvecklar själv med egna ord liksom, hur kan det gå så långt att folk sitter och häver ur sig så här grymma ord? Jag vet inte om jag läst det allra grymmaste. Jag brukar inte liksom frottera i sånt där. Nej. Men det jag tror ligger till grund är ju dels som jag antar någon sorts inbyggd jag tror att det liksom är genetiskt i oss människor på något vis att vi vill
att vi vill gärna se, vi vill ha en syndabock. Det vill vi ha. Och sen vill vi att den ska straffas ordentligt för att, jag vet inte, för att det inte ska hända igen. Alla ska bli avskräckta och så vidare. Och sen är det en, just när det gäller allt invandrarhat, så då ligger det ju andra delar i det, som de klassiska, om man själv tycker att man inte har det liv man har, så är det alltså invandrarna som kommer hit som har gjort det sämre för mig. Skulle det inte vara några invandrare här, då hade det varit mycket bättre för mig. Det är väl en av alla anledningar. Det finns säkert många skäl till att folk inte tycker att vi ska ta in fler. Eller ha några alls. Ja, så typ jag är arbetslös för att typ invandrare tar våra jobb. Ja, det som är diskare på pizzerier liksom. Som jag aldrig skulle ta. Nej, precis. Ja. Jag tror nog att det kan vara lite också så här, om man tittar på, för dra liksom en parallell till det här med om man går på en fotbollsmatch exempelvis. Man rycks med en vis stämning liksom. Ja, men absolut liksom. Och man känner någon samhörighet med, och bara, oh, du tycker som jag, hej och hå liksom, och jag tror att man triggar varandra liksom. Ja, jag tror att det skruvar upp stämningen, men jag tror inte det är skälet till att jag väljer att vara med i det här. Eller den som väljer att skriva något, den gör nog det av de här andra mer grundläggande skälen. Men sen skruvas det upp, för man får bekräftelse på att det är okej att skriva så här och tänka så här. Ja. Så blir det bara värre och värre. Och det var väl så det blev, tänker jag, på när, alltså, i den arabiska våren igen, det var ett par år sedan nu, så att, men där det gick så långt att man gjorde revolution, det var ju genom sociala medier man knyttade samlades mycket kontakt liksom. Ja, precis. Ja. Och det var väl just när de fick så mycket gensvar, de märkte att de var en stor stark grupp liksom. Ja, de kunde, det var möjligt liksom. Exakt, och då kunde de köra så hårt så att de tog över liksom. Och det, så skulle det kunna bli om det här också liksom, att så många människor träffas med någorlunda lika sinne och ställer till det ordentligt. Ja, alltså. Ja, just. Så det är absolut en fara med det. Samtidigt så är det ju, jag är inte rätt person att tala om vad man får och inte får skriva. Så att nej, visst. Alltså, det är, ja, men så får man väl inte säga det här landet. Nej, precis. Nej, exakt. Nej. Men sen kan jag vända mig, alltså, jag tycker att det finns, alltså i det här senaste, hoppas jag nu då, när det här sänds, så hoppas jag att det var det senaste som var i Västerås. Det som dök upp då efter det var ju bland annat att det kom massa motreaktioner på de här sociala mediestormarna om att, ja, men Sverige har blivit tryggare för att det dödliga våldet har sjunkit. Och sen kom det en motreaktion på det, eller en motartikel eller någon som skrev just att, ja, men det dödliga våldet, ja, men våldet i sig har ökat. Alltså till slut så började det bli så mycket, så många metadiskussioner. Ja, och så många som diskuterar och formulerar sig sakligt och bra liksom. Men ändå står emot varandra. De hänvisar till statistik och ja, det kanske är dödlig våld som har ökat eller minskat nu då, men våldet har ökat, eller hur är det nu? Alltså, men till slut så kan man inte läsa någon liksom. Nej. För att man måste, men samtidigt så länge dialogen är på en saklig nivå, så är jag otroligt glad, istället för när man läser eller hör, vet du, det var ju någon rasistisk ungdomskår eller någonting som hade varit upp till flyktingförläggning och stått och haft oväsen för sig och banderoller och flaggor och sådär. Så protestera. Och samtidigt så har jag hört just det här med, ja, men är det tryggt och bla bla bla, vågar man gå ut, och för det är ju flera i sociala medier som har uttryckt sån oro liksom, vågar man gå ut nu i Sverige liksom, och det är farligt, så typ, jag ska bara kontra det här med typ, folk är i flyktingförläggningen just här i Arboja då. Att, det är många där som inte vågar gå ut kvällstid nu,
på grund av att de är rädda för just den här lynchmobbstämningen och sånt. Ja. Mm. Helt... Och vad har de gjort liksom? Exakt, helt oskyldiga individer som har hamnat i klistret i sitt eget land. Ja. Precis, de är förmodligen flyktingar från något krigshärjat grej, eller politiska flyktingar eller vad det kan vara. Liksom så här, kommer hit, hamnar på en flyktingsförlängning där en individ, möjligtvis två, har liksom gjort, eller begått mord i Västerås. Mm. Och då blir alla i den flyktingförlängningen. Dragen av samma kamp utav vissa individer. Det är liksom guilty by association, bara därför man råkar vara asylflykting. Liksom. Ja. Så, kanske kommer från helt andra länder, andra kulturer, andra värderingar och allting. Liksom. Ja, precis. Den stora massan av de där kände väl inte de här som varit... kanske snegla på varandra i någon frukostkö. Liksom. Ja, men säkert. Ja, och nu är så, som sagt, man behöver liksom kanske inte dra några slutsatser riktigt än om någonting, men jag vet ju att man har ju diskuterat just det här runt omkring, liksom, vad kan det ha triggat den här mannen då? Mm. Han hade ju fått ett liksom... nekande. Ja, han skulle avvisas liksom från landet helt enkelt. Och som sagt, jag tror nog att ingen av oss, åtminstone i det här samtalet, kan någonsin föreställa sig liksom den typen av desperation liksom, som man potentiellt känner. Och visst, det är liksom egentligen inte kanske någon ursäktande liksom, faktor sådär, men samtidigt så är det så oerhört svårt att begripa liksom, hur fan skulle jag reagera själv liksom, om jag hade flytt från kanske en som Eritrea då, i det här fallet, den regimen, den liksom diktatur och så vidare. Alltså, det är så jäkla svårt att veta. Nej, jag vet inte hur du har varit i Eritrea och så, men en detalj som jag har hört i alla fall, det var att anledningen varför han blev utvisad från Sverige, det är för att han hade sökt asyl i Italien innan. Ja, den asylansökan låg fortfarande kvar. Då kan han inte söka asyl i ett annat land samtidigt. Ja. Och sen vet jag inte om han skulle bli utvisad till Italien istället, eller om det blir tillbaka till Eritrea. Eller... Nej, det blir ju första land. Alltså, så som det funkar är ju liksom i och med EU vad heter det? Stadgar och regler, eller? Ja, men i EU-samarbetet liksom, eller samfundet, eller vad man ska kalla det, liksom gemenskapen, så har man ju regeln om det här första landsregeln liksom. Det första land man kommer till ska man skickas tillbaka till. Okej. Okay, ja. Och därifrån ska det ju liksom, behandlas så att säga. Ja. Helt enkelt. Och det är väl fullt möjligt att som jag förstod så hade han uppehållstillstånd, men det betyder ju inte att han hade permanent uppehållstillstånd. Nej, det betyder att han är laglig. Ja, han får vistas där. Ja. Och jag menar, som sagt var, jag tror nog att man har så jäkla svårt att begripa, i alla fall liksom, kan sätta sig in i liksom, hur en människa kan känna sig liksom, och få en att göra något dyligt liksom. Ja, men så är det ju, för om man vänder på steken så skulle jag mycket väl kunna tänka mig hur jag skulle kunna hamna i främre raden i en lynchgrupp. Alltså om någonting drabbar mig på det grövsta liksom, då kan jag inte stå liksom lova hur jag kommer att tackla det liksom. Nej, visst. Så att just för att man vet inte hur man kommer reagera i vissa situationer. Nej, nej, och det därmed är inte sagt liksom att ett riktigt, det är bra eller riktigt agerande, nej, absolut. Liksom det du säger eller den här mannen då. Nej, alltså det kan man ju definitivt säga, att det är ju inget som jag... Alltså nu hoppas jag inte att jag ska behöva bevittna min egen händelse här. Men, alltså, men jag tänker ju att det är ju inte vad jag nu vill att jag ska göra. Men jag kan föreställa mig att jag kommer att liksom släppa alla rim och reson och bara... När psykets bryt ner liksom. Ja, men precis. Alltså det jäkliga i den här tragiska liksom, händelsen är ju liksom att det hemska som sagt var det, att såklart att två personer har blivit berövade livet liksom, och sådär. Men även liksom
alltså en kille som till synes åtminstone är oskyldig, det är ju skitsamma. Liksom jag har hört att ja, men han gillade ISIS eller IS då, på Facebook och så vidare. Ja, men ja, då hittar man något annat. Ja, ja visst. Alltså, och det är inte så jäkla säkert att det var så, jag vet inte. Liksom, men det hemska är ju också just att hans personuppgifter spreds ju väldigt tidigt. Mm. Liksom innan utredningen hade gått framåt eller någonting. Liksom, sådär. Och, men det är väl i många andra, alltså, om vi tar mer triviala sammanhang, så är väl, kan väl ett gripande vara samma som skyldig i form av att man blir av med jobbet och så vidare. Ja, ja visst. Alltså, så att det där är ju lite rumsrent också, att behandla folk så där. Mm. I vissa sammanhang är ju det okej. Okay, liksom. Ja, det kan vara att det har varit en rättegång, så är man ju, har man ju en prick. Ja, så blir man dömd. Liksom. Vissa, liksom, då går det inte att få anställningar i vissa. Okej, nej, men, okej, men alltså, jag har varit friad. Liksom. Det visar ju rättegången. Ja, men vi kan tyvärr alltså, inte anställa dig för att... Nej, så att det är ju fortfarande inte helt frowned upon. Jag vet inte vad det finns för bra svenskt ord. Ja, man sitter inte så med, vad heter det, blida ögon på. Nej, men tvärtom va? Det betyder, tvärtom, ja. Mm. Ja, men att det är liksom, det är tydligen okej att resonera så. Ett gripande häktad för någonting eller vad som helst, fast det blir friande sen, kan vara okej att döma någon till viss grad. Mm. Du har inte rätt till jobbet eller så vidare. Så att det finns ju mycket att arbeta på utöver de här hemska grejerna som händer, så råder ju en sån stämning i samhället på vissa delar att ja, men har du varit misstänkt för det där, då går det inte liksom. Men en annan sak som kanske är lite besläktad till just det här, och ett annat fall som jag läste om så här, där det varit en jävla stämning liksom, och så det bara, hur fan kunde han liksom bli dömd till fängelse eller vad det nu var, eller böter eller vad det nu var, jag kommer inte ihåg exakt, men det var ju någon kille då som hade räddat en gammal dam från en annan man då, så här, som skulle väl råna henne eller vad den skulle göra, och slog en domkraft eller vad det nu var, eller fällkors i huvudet eller jag kommer inte ihåg exakt vad det var, och liksom han åker dit på misshandel. Mm. Men till saken hör är att de här hade ju varit i konfrontation tidigare. Mm-hmm. Vilket det kanske inte framgick från första början. Liksom. Nej. Och jag menar, det kastar ju lite annat ljus på historien. Liksom, för att som det var det ju att han hade ju mer eller mindre, om jag förstår det rätt, liksom... Ja, hämta domkraft eller fällkors eller vad det var, och liksom aktivt letat efter den här killen. Ja. Mm. Och liksom hade då... Så det var inte nördvärn på det viset? Nej, och... Precis. Söka ett skäl till att hänga till han, snarare. Ja, och runt omkring det, vad jag förstår, så vart det ju liksom värsta liksom hallabaloet liksom. Mm. Och att, vad fan, hur kan han bli dömd för det? Bla, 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 hej och hå. Ja. Vi har ju pratat tidigare Valpcast om hur vet vi vad då? Ett konstigt ämne. Men det är det man måste alltid ha i beaktning. Hur vet jag det och vad vet jag egentligen och varför vet jag just det? Och vet jag alla eller de flesta detaljerna? Liksom? Ja, men det är det jag menar. Hur fick jag veta det här? Liksom? Mm. Och vad är det jag vet egentligen? Liksom? Ja. Men det är inte folk intresserade i överlag, skulle jag säga. Eller den stora massan, eller vad man ska kalla folk. Överlag så är det just att man har en känsla att jag är säker på min sak. Och sen bara skitsamma. Alltså, det är känslan som är den viktiga. Liksom, för det är den bekräftar sig själv. Alltså. Har jag en stark övertygelse så vet jag ju det. Ja, det då finns är det bara klart liksom, att jag vet det. Det finns ju ett annat psykologiskt fenomen som försäljare använder. Mm. Eller många kedjor. Att liksom ta hem det här, betala sen eller lämna tillbaka. Du får returnera det här. Så här liksom att man full returet. Liksom. Prova den i 30 dagar, sen får du lämna tillbaka om du inte är nöjd. Mm. Mm. Det funkar för att folk som har bestämt sig för någonting överlag börja försvara det och liksom vill ha kvar det. Man vill inte lämna tillbaka det. Har man en gång bestämt sig så kommer man försvara det in absurdum. Jag tror vi har pratat om det tidigare i någon konst också. Mm.
men sådär. Att, och det blir väl samma här. Ja, men har jag en gång gått ut med statement att det här är en idiot, mm. då måste jag fortsätta med argument att det är det. Trots mm. att det visar sig att det första egentligen var grundlöst. Men jag måste bevisa här att det ja, precis. Man går all in. Liksom. Ja, precis. Ja. Men det, ja, precis. Men någonting jag, som sagt, som är jäkligt läskigt är att man nöjer sig med att personen i fråga är misstänkt. Liksom. Mm. Misstänkt är ju inte liksom samma sak som skyldig. Nej, och gripen är ju verkligen inte det. Jag ska Nej. Nog säga det att typ om personen, eller ja, den som har de här känslorna, eller liksom så här övertygelse, bara, ja, men jag misstänker den här. Mm. Om då han kan läsa i tidningen att polisen har gripit någon för som är skäligt misstänkt liksom, och då får han ju vatten på kvarn liksom, att till och med ordningsmakten har liksom samma misstankar som jag har, men då då är det ju solid case. Ja. Ja men så är det ju. Och är man då emot ja, till exempel invandrare, så fort det blir något, så då har man ju vatten på sin kvarn igen då, trots att det inte är en skyldig eller bevisat någonting eller så. Nej, precis. Nej, men som jag menar, som det här fallet återigen då, liksom det här hemska i Västerås liksom, förmodligen, alltså nu kan man ju bara spekulera, men liksom den här yngre av de där två, han kan ju haft oturen att bara på fel plats vid fel tidpunkt liksom, i fel sällskap helt enkelt. Ja men precis. Han och hans kompis skulle iväg och han visste inte om vad hans kompis hade för agenda liksom, eller hur han kanske dannade. Han bara nej. Typ i stunden, han kanske bara gått hela tiden med helt interna tankar, bara men alltså fan, panik, kanske har vädrat den paniken till sin vän liksom, att ja men jag kommer bli utvisad, jag vet inte vad jag ska göra. Och sen bara ser knivar, bara ta fram och sen bara okej, nu. Och sen tragedin. Ja, visst. Och han är lika mycket vittne, alltså kompisen är lika mycket vittne som alla andra i butiken. Mm. Ja, för att man, vad man förstår, eller alltså det jag har läst lite om det här då, det är ju att han hade ju rusat ut liksom, och klart, hur fan skulle man själv reagera liksom? Liksom, någon går bananas och liksom... Jag antar att de flesta rusade ut. Ja. Men jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Liksom. Och en annan bit i det hela, något som man kan liksom ha, åtminstone jag tycker det är lite hemskt i situationen. Liksom, det är ju, som jag förstår, så var det ju två civilsnutar som hade gripit honom. Mm-hmm. Och jag menar, låt säga att man kommer från en jäkla diktaturregim. Ja. Liksom, ja, nu är det helt plötsligt två... personer som brottar ner mig här liksom. Ja, shit. Hur fan ska jag reagera på det liksom? Ja. Nej, för det är sånt där som jag har tänkt på också. Oskyldigt häktade och gripna överhuvudtaget liksom. Det är ett helt annat spår, och jag har väldigt lite fakta där, men alltså får de den upprättelsen som de borde ha rätt till? Efteråt? Mm. Nej, jag är väldigt tveksam till det faktiskt. Ja, jag med faktiskt. Men det kan man diskutera hur man vill att samhället borde. Vi kan ta det samtalet också. Men för någonting som, eller, som jag var med om när jag var på väg till jobbet för några år sedan. Det var ju att typ, jag går förbi en polisbil, en piketbuss. Så jag bara vänder huvudet för att kolla om någon sitter i bilen. Ja, det satt två stycken där. Motorn var igång och allting. Jag bara fortsätter gå liksom. Så här. Jag läser han aldrig upp liksom. Utan jag bara vände och kollade. Så hade jag en kontakt med en av poliserna. Sen bara fortsätter jag gick. Sen typ, ja, kom inte många meter innan den där bilen började röra sig. Och sen gled den upp bredvid mig liksom. Så här, stannade mig liksom så här. Började ställa frågor vem jag var och så där. Jag bara, ja, och jag stannade och liksom var trevlig och liksom tillmötesgående liksom så. Så bara svara, ja men jag är på väg till jobb, jag heter Johan, visa upp mitt ID-kort som jag har genom kommunen då. Så liksom att så här heter jag, bra, eller ja, så. De bara okej, okay, men ja, nej, du liknar någon som vi sökte. Jag bara okej, okay, ja, men det var bullshit. Inte bullshit. Ja, men någon sa det i alla fall. Ja, jo, det är klart de sa. Alltså, jag säger inte bullshit till dig, men de måste söka ett skäl att rättfärdiga. Ja, vad hände? Men vad de säger liksom att jag tror, för de stod på en parkering bara och jag vet inte, i något ärende i alla fall skulle jag misstänka liksom, och sen att de bara kände att men ja, utan någon anledning så kände de att det var dags att snacka med mig. Jag vet inte vilken anledning, men
Jag tror inte att den situationen hade blivit bättre av att jag hade börjat liksom bara, nej, så liksom, jag tänker inte svara på era frågor liksom, jag har ingen rätt och, nej, sådär liksom, nej. Då hade ju liksom, okej, okay, han har någonting att dölja, sådana misstankar och så. Mm. Jo, och sen i och för sig så skulle du ju kunna komma från ett, kanske inte livslångt, men ett långt liv av erfarenheter liksom, av att bli illbehandlad av polis eller av sådär, så ja, att man naturligt reagerar bara shit alltså, eller ja, nu kommer det gå ner igen liksom, så som det gjorde för 3 år sedan när jag var med om väldigt brutal upplevelse tillsammans med polis på, när jag var berusad eller så att jag menar, poliser har ju begått fel även i Sverige liksom. Det är ingen snack om den saken liksom. Och det som är problemet är ju att jag, inklusive de flesta av oss i Sverige, vet ju inte så mycket om vad polisen har rätt till och vad jag har för rättigheter på gatan sådär. Nej, hade du någon som helst skyldighet att svara på de där frågorna om du inte hade velat? Det är jag inte så säker på att en gång så frågade jag en polis där, det var i ett annat ärende så, där jag hade riggat, det var, ja, jag ska berätta historien, det är ganska smaskig att säga. Nej, vi hade en granne på nederbotten som jag skulle bedöma var psykiskt sjuk. Hon håller på och skrek typ hade timmar långa episoder, de bara håller på och skrek och gick omkring och bankade i dörrar och hade sig i sin lägenhet så. Så att folk hörde av sig och alltså till, hon mådde helt enkelt inte bra. Nej, precis. Så att folk hörde av sig till, vet du det, till morsan som är, vet du det, vice värd. Eller vet du det, ännu högre. Ja, ordförande i föreningen kanske. Ordförande i föreningen, precis. Så hörde av sig till henne och men liksom, och så morsan ringde socialen liksom, gick dit och knackade på, hon vägrade öppna liksom, så här, nu går vi dit eller går därifrån, och sen bara hände ingenting. Morsan där eller liksom på dem igen, och sen till slut så liksom socialen kanske inte får göra något ingripande på något sätt, så att de sen vet du, hade de polisen med sig. Och det är just det scenario, för att morsan bara, men kan inte du spela in liksom, för att jag hade ju spelat in den där kärringen när hon bara hade skrikit, bara stoppa ut en mick i trappen liksom, spela in det. Jag hade spelat upp för morsan, bara, men kan inte du spela in den polisen där liksom, så för att för det har ju inte hänt någonting på typ ett år eller någonting, även fast de hade varit där, och det har inte hänt någonting. Tänkte, men för vi räknade nästan med att hon skulle få något utbrott då liksom, så här, så att hon men då skulle jag spela in det. Och då när jag är i trappen så upptäcker ju polisen där. Och börjar liksom ha en konversation med mig och två stycken andra grannar som var där i trappen. Så, och då började de ställa frågor så. Och det var en fråga som jag kände att det här vill inte jag svara på egentligen. Så jag frågar polisen, måste jag svara på den här frågan? Han bara, så jag bara upprepar en fråga. Jag bara, men typ, jag vill veta om jag har skyldighet att svara på den här frågan. Han bara, men nu svarar du på frågan liksom, så här, sa han irriterad. Och jag kände mig så här, lite hotfull situation liksom, så att, så, för de började snacka om typ, de tog våra namn, skulle liksom kolla av oss i databasen om vi registrerar för brottslighet och grejer liksom, så, här, så man kände så att det var en ganska pressad situation då. Så att de ville veta vad är du misstänkt för liksom? Kan man undra, liksom, vad har de för rätt att liksom, finns det någon skälig grund liksom till att man får inte rigga avlyssnings nej men utrustning. Alltså jag menar ändå liksom, för att var det här var de övriga grannarna liksom, för de tog deras uppgifter också eller? Ja, men fast de var ju i sällskap med mig då liksom, så typ, för vi hade riggat 2 stycken mobilkameror eller mobiler som vi satte igång, så liksom skulle filma händelsen samtidigt som jag hade skickat ut en mikrofon i trapphuset också för att plocka upp ljud. En mikrofon med mick. Precis, skulle ju vara liksom så här, från 2 olika vinklar med bra ljudupptagning. Det var ju min får ju klippa ihop det lite snyggt och ljudet måste vara bra.
Så, men de hade ju alltså, och det var då när YouTube var förhållandsvis nytt liksom. Jag hade inte ens ett konto på YouTube på den tiden. Men det kom ju upp ganska tidigt i diskussionen från polisens. Ja, nu vill jag inte att det ska komma ut på YouTube och grejer liksom. Man bara, nej, jag hade inte ens tänkt tanken. Jag skulle liksom leverera det här till min morsa så hon hade någonting att gå på när. Det sa jag inte till dem. Jag vill inte avslöja sånt, men tanken var ju liksom att det skulle vara någon slags bevismaterial liksom, för att få henne vräkt. Så. Nej, men det, jag återkommer till det som jag sa, att man, man känner inte till sina rättigheter riktigt. Nej, precis. Och det är ju smart av polisen att undvika att svara och sen verka lite upprörd, för det kan han aldrig åka dit för. Liksom. Han har inte varit hotfull så kanske, även om du upplevt det. Ja, precis. Då är det ord mot ord och poliserna går ju gärna före för att Ja, precis. Så att, och du, det finns ju inget på dig som visar att det var illa liksom. Typ så. Nej. Det var inte misshandel liksom. Så att det känner jag, oavsett om polisen gör säkert alla jättebra jobb i de flesta fall, så skulle jag vilja veta mer om mina rättigheter, och det är upp till mig att ta reda på liksom. Ja, precis. Ja. Men just för att veta det där, blir jag kränkt här i mina rättigheter, eller vad har jag för skyldigheter egentligen liksom? Och jag ska säga, nu har jag berättat om två stycken företeelser där jag har varit inblandad med polisen, och då vill jag understryka att jag har ingen misstro, generell misstro mot polisen. Alltså, jag uppskattar att vi har poliser som gör sitt jobb och så liksom. Ja, den gången jag har blivit uppvaktad av polisen, det var jag och en kompis var ute och nattvandrade. Både vi och jag med andra brukar gå ganska mycket, ganska långt för. Och på sommarlov så gick man ju gärna mitt i natten då liksom. Vad skulle man annars göra? Ja, visst. Och då hamnade vi på en industriområde och, så här, och då var det en polis som såg oss och vände. Men det enda han gjorde då egentligen, det var att tog lägg och kolla personnumren egentligen. Vi var ju helt rena, så vi fick gå sen liksom. Det var inte mer med det. Nej. Och det var ju, det tyckte jag aldrig var något konstigt. Han frågade vad vi gjorde. Vi sa att vi var ute och gick, och det hade väl vilken brottsling som helst sagt, även om vi hade tänkt att en brottsling hade man svarat så. Men det var liksom inte mer med det. Så att där har jag inget, osämja med polisen, men trots det så är jag mer principfast liksom, att vad har jag för rättigheter och vad har jag för skyldigheter? Jo, typ, det är ju en kunskap jag också skulle vilja besitta i vissa sammanhang, men typ till exempel då när jag varit stannad utav polisen på väg till jobbet. Så när jag väl kom till jobbet, då vet du det, när jag berättade vid fikabordet, chefen bara, alltså de har ju ingen rättigheter att stanna dig. Så du behöver inte svara på några frågor. Jag skulle ju kunna göra det, men då kanske men, liksom vågar hade, man det? Ja, precis. Det är det man inte vet. Kanske om jag hade vågat, men jag tror att det hade blivit liksom så här, okej, okay, jag hade markerat som misstänkt. Att det riktas misstankar, de börjar lägga ner tid på att forska vem jag är, liksom få fram okej, men han gick in i det där huset, de kanske följer efter mig på avstånd och säger att men jag går in i kommunhuset, okej, vad gjorde jag där, och listar ut vem jag är och börjar kartlägga mitt liv, varpå massa onödiga resurser läggs på att planlägga mitt liv och ta reda på vem jag är och vad jag har att dölja liksom. Så det känns bara mer rimligt att bara, men fan, det tog 2 minuter att svara på några frågor, sen fick jag gå liksom. Så länge det är trevligt. Ja, det var ju liksom inte otrevligt eller otfullt i just den situationen liksom. Alltså jag kan ju tycka, när man har, alltså det känns ju som att, och nu lite generaliseringar såklart, men det känns ju som i vissa fall när man tittar så här på gripanden i amerikansk media eller liknande, eller så här YouTubers eller whatever som har lagt upp liksom, att det är nästan så att en civilperson liksom har mer kunskap om dennes egna rättigheter än vad polisen har. Ja, jo. Alltså vad de får och inte får göra liksom. Ja, för tidigt då i USA så är just när det börjar bli mer vanligt med att videofilma, just där när internetkulturen börjar komma just kring att videofilma saker och ting. Alltså det var ju innan YouTube och så, men det har ju blomstrat verkligen med YouTube. För just då var det ju liksom så att typ polisen hade ingen rätt att röra kameran, och den fick liksom stå på och filma om man varit arresterad för något olagligt liksom. Så att
eller under förhör och sådär. Men det var ju någonting som man såg i många videos där videofilmerna sa att du får inte röra den här kameran. Den får stå här, du får arrestera mig, men du får inte röra kameran. Den får liksom stå och filma här. Just när du arresterar mig liksom, så. De bara, vissa de bara skiter i det där liksom, så här, vissa poliser, men ja, det börjar ju liksom bli mer vanligt, så folk, polisväsendet, alltså ja, de lär sig väl snabbt. Ja, precis. De har väl utbildade i det där liksom, att ja, men det är en viss våg som går nu. Hoppas det går över kanske, men så här ser lagen ut på den här ställen. Du får inte röra kamerorna. Precis. Jo, nej, men som sagt, för det är ju en liten halvjobbig situation, inte veta liksom, törs jag säga det här? Vad händer då? Liksom, och vad blir det för konsekvenser? Liksom? Så många gånger så blir man ju väldigt foglig. Liksom, och Ja, okej. Man har ju sällan något att dölja. Nej, man har ju inte det. Men det ändå liksom. Skäl, så, men sen kan man ju vända på steken och tänka polis. Alltså, vissa yrken. Så till exempel när jag jobbar på teknisk support, som Johan också har gjort, får man liksom upplevelsen av att alla har problem med sin teknik, för att vara lite neutral. Och jag kan tänka mig, utan att veta, att man lätt kan hamna i den mentaliteten hos poliser, att alla nästan känns som brottslingar på något sätt. Ja, eller att man måste ha lite misstanke. Man kanske inte tror att alla är brottslingar, det hoppas jag inte att de gör. Men sådär, att man liksom, jag måste verkligen liksom vara på min vakt här och se vad säger den egentligen och hur beter den sig och liksom så där, för att det kan vara det. Ja, precis. Så där, att man är mer, för jag i vardagen tänker precis tvärtom liksom. Man går ju inte och tror att folk är liksom. Men samtidigt så tror jag att sånt där ingår nog i utbildningen för, vad heter det, poliser. Ja. Och det kan jag nog säga att när det gäller utbildningar för typ supporttekniker i IT-sammanhang och sånt. Mm. Där är det liksom inte alls samma fokus på sånt liksom, för att ja. Precis. Nej, det, förhoppningsvis är det mer professionellt inom polisen förstås, med psykologi och sådär, att man förstår liksom och lär känna sig själv och sina tankar och sådär. Ja, precis. Och andra människor. Men sen har vi ju det, alltså gamla erfarenheter också om där det har brakat loss. Ja, jo. Alltså, ja, jag vet inte. Jag bara försöker se hos mig själv hur man skulle bete sig. Liksom. Det kan ju finnas ett skäl att inte jag är polis. Då, liksom. Det var ju de svenska, vad heter det, poliser som har varit hyllade inom citationstecken i amerikansk media. Liksom. Ja, just det. När de gjorde något, ja, precis. Att de agerade så liksom lugnt och liksom, det var ingen som strök med liksom och om man säger så liksom, men det är också kanske, jag vet inte, alltså visst, svenska polisutbildningen, den är väl betydligt längre, får jag lätt för mig liksom, än den amerikanska. Jag kan ha helt fel i sak där, men polisutbildning, det är ju liksom en högskoleutbildning liksom, och säkert minst 3 år då. Men jag tror att de blir förberedda, kan jag har mina misstankar. Jag har ju liksom inte, jag har noll kännedom om polisutbildning i USA och väldigt lite om polisutbildning i Sverige. Ja. Så, men jag kan tänka mig att där har det har väl liksom spårat ur själva hur man ser på människor. Skulle jag gissa, alltså i USA liksom, att ja, men liksom att de kan vara farliga och typ att sätta hårt mot hårt och alltså, ja, och vapenkulturen är ju någon helt annan, så risken måste ju vara mycket högre. Ja, precis. Jo. Men samtidigt så kan ju det vara en anledning att vara lite försiktigare också. Istället, men sen för att sätta hårt mot hårt och liksom kaxa med alla individer. Men är det de gör? Är de inte bara väldigt definitiva vid ett gripande så att ingen ska få chansen att dra med vapen, alltså, om man uttrycker sig så? Jo, men det är ju väl, alltså, jag tror att det är väldigt så här, nedlåtande och alltså, så att kanske det är aggressioner mot. Kan väl finnas förakt och aggressioner inom alla grupper. Men du, var är klockan nu? Ja, precis. Vi är 59 minuter. Oj. Ja. Oj, så att det är hög tid att börja runda av. Är det någon som har något slutord på någon av dagens samtalsämnen? Ja, jag vet inte. Nej.
finns ingen sensor moral eller slutkläm. Jag bara diskuterat. Ja, precis. Ja. Som vanligt. Ja. Men då får jag tacka Rickard för att han är sån stadig co-host. Och så får jag tacka vår gäst Mikael. Ja, tack. Friskman. Yes, yes. Yes. Som erbjuder sin expertis på området. Mm. Och så får jag tacka er lyssnare för att ni har lyssnat också. Oavsett, har ni tips på ämnen så lämna det i kommentarsektionen. Annars så får jag tacka er och så hoppas att vi syns nästa vecka. Puss och kram. Hej. Hej då. Hej då.